Vad är det bästa med böcker? Det är som en inre resa varje gång typ. Det låter kanske lite cheesy, men det jag tycker är det. Det är väldigt fascinerande att man kan läsa och bara komma iväg med hjärnan. Till vardags köper vi mest böcker via nätet. Men när det är rea så väljer fler att gå till den lokala bokhandeln. Bokrean lever ju ungefär i 3 veckor. Och på de 3 veckorna så drar vi nog in 15% av årsomsättningen. Alltså något lite mindre än julomsättningen. Totalt kommer vi nog att köpa böcker för närmare 230 miljoner under rea-veckorna. Barn- och ungdomslitteraturen stod för den största försäljningsökningen under rean i fjol och mest såldes då böcker till barn mellan 3 och 6 år. PISA-utredningen har ju visat att svenska skolungdomar när de går ut grundskolan så saknar 1 av 5 läsförståelse. Så jag tror alltså att människor har börjat förstå att det är viktigt att läsa för barn. Utan att ha ordet så har du ingen makt i samhället. Vi köper också mer facklitteratur än vanligt när det är rea. Ja, det är väl som med rea allting. Man torskar ju på det och tycker att det ser billigt ut. Hur många böcker har du hemma? Hundratals. Hur ofta läser du då? Typ 5 gånger om året.